Det ni ser framför er nu, det är inte mina rosor, utan det är grannen tvärs över grusgången. Det är en honungsros. Den här stora gulvita busken, eller man ska säga. Och den doftar nog alldeles fantastiskt. Så att jag får glädje av den doften också. Och sen så har hon en annan fin ros här som jag inte kommer ihåg vad den heter. Som doftar också underbart. Så tack snälla Anna för den här fina doftbuketten som du bjuder på. Det är söndag morgon. Tidigt, lugnt, varmt. Igår var nog årets varmaste dag hittills. Vi hade väl 34 grader tror jag på lotten. Jag var faktiskt inte här för jag var iväg på en trädgårdsresa till Söderköping. Och jag fick se så många fina trädgårdar. Varav en rosenträdgård som var helt otrolig med flera 100 olika sorters rosor. Det har inte jag. Jag har 20 stycken olika sorter. Jag ska passa på nu och bara prata rosor. Eller visa er rosor kanske mer än att prata om dem. Och berätta vad de heter och så. Och då ska man ju komma ihåg att alla dessa rosor är ju inne på sin första eller andra säsong. Som är väldigt nya fortfarande. Och därför är många låga också fortfarande. Så jag skulle tro att redan nästa år kommer man att se skillnaden. Den här rosen har jag pratat om tidigare. Hon heter Marie Bunier. Och det är en vresros, en kanadensisk vresros. Vilket betyder alltså att den är helt tillåten att odla. Den är inte invasiv, man behöver inte ha dåligt samvete för att man har den i sin trädgård. Lägg märke till knopparna, hur fina de är. Polkagrisrandiga. Och alla mina rosor doftar. Det är ett kriterium när jag väljer dem, att jag vill ha rosor som doftar. De 2-3 sorter som jag har som inte doftar fanns redan här på lotten när jag tog över den. Så de har inte jag valt själv. Och den här har jag valt själv. Marie Bunier. Nästa ros är en av dem som jag inte har valt själv. Och därför inte riktigt vet vad det är för sort. Kan det vara en bonica kanske? Om ni vet så får ni gärna berätta det för mig. Den är inte så hög. Det är någon slags rabattros. Doftar kanske lite grann men inte alls mycket. Blommar hela sommaren. Ljusrosa. Väldigt söt faktiskt. Så även om jag kanske inte hade valt den själv så är jag väldigt glad att den finns i min trädgård. Vi fortsätter till nästa ros. Det är en gammaldags buskros som heter Jacques Cartier. Fluffig, dubbel och ska remontera. Men det betyder inte att den kommer att vara så här frodig när det gäller blommorna. Rosorna tycks inte ha lidit av de här dagarna med hög värme. Det har min klematis däremot gjort. Min viticella. Vissa av bladen har blivit bruna men jag har vattnat och överlag så verkar den ändå klara sig. Det är väl några rankor som jag får nog klippa ner. Men det är första gången jag ser den blomma. Det är ingen ros men jag var ändå tvungen att dokumentera den. På andra sidan portalen så har jag klätterrosen Ghislaine de Féligonde. Här ser ni hela paletten. De aprikosfärgade knopparna. De ljus aprikosfärgade blommorna när de är nyutslagna. Och sen
man ska säga, krämfärgade, krämgula färgen då på blommorna när de är fullt utslagna. Den har en bit kvar att klättra, men den är i alla fall över 1 meter hög nu. Bredvid den växer nästa ros. Som är Rose de Recht. Ja, de blommar över snabbt, rosorna i värmen nu. Så det här ska jag ta och klippa och göra och ansa. Så att den inte lägger energi på att göra nypon just nu. I en tidigare video så pratade jag om Austinrosen pilgrim. Som jag inte tyckte hade tagit sig riktigt fint. Men den har ju som sagt en knopp. Vi får flytta oss vidare till den andra okända rosen som jag fått ärva. Återigen en ros som jag aldrig skulle ha valt självmant, men som jag är väldigt glad att jag har. Alltså den är ju helt otrolig. Den blommar faktiskt hela sommaren. Hela sommaren. Det kommer bara nya knoppar hela tiden. Alltså det är ju som en tavla. Den blir inte så hög. Inte högre än staketet. Och staketet är 1 meter. Så den kanske blir 90 centimeter. Bredvid den så växer Madame Boll. Hon ser lite trött ut efter värmen. Men hon håller stånd fint. Jag ska också ta och ansa den lite. Här ser man blomman när den är på väg att vissna. Den håller kvar sina, nej där lossnar det. Den ska jag klippa bort. Eller så kanske jag gör saft av de här rosenbladen. Man kan göra det. Jag smakade en sån saft igår. Jättegott var det. Och här ser ni den fullt utslagna blomman. Bredvid Madame Boll växer den här fina bourbonrosen. Commandant Beaurepaire. En av få, kanske till och med den enda bourbonrosen som är strimmig. Syns kanske ännu tydligare i den här blomman som slog ut för några dagar sedan. Den har verkligen skjutit fart. Här är ett årskott som snart är lika högt som staketet. Och staketet är 1 meter. Vi fortsätter till nästa ros. Och för att kunna visa den ordentligt så ska jag faktiskt ta mig till andra sidan staketet. Här har vi henne, Olivia Rose Austin, som gömmer sig där nere. Den är så ljuvlig, skir på något vis, men ändå väldigt stadig.
blommorna växer rakt upp istället för att hänga ner som andra rosor kanske gör. Även nästa ros gömmer sig. Ska vi se här, vi kan visa den lite så att ni ser den. Emily Brontë. Den är ljus persikofärgad när den precis har slagit ut, och sen så bleknar den till den här fina krämfärgen. Innan jag går tillbaka in på lotten så ska jag passa på att ta en närbild av en nyutslagen Lady of Shalott. Fulländad. Så kan man beskriva den här rosen. Så, nu är jag tillbaka på rätt sida staketet. Och fortsätter att beundra Lady of Shalott. Jag pratade om en halvutslagen blomma som fulländad, men titta här. Kommentarer onödiga. Inte sant? Upp för den här portalen ska klätterrosen The Lady of the Lake ta sig. Den är ganska ny. I alla fall här i Sverige. Det är en ny sort som man har tagit in. En David Austin-ros. Så därför vet man inte riktigt hur den kommer att uppföra sig på de här breddgraderna. Men har ni sett att den har slagit ut? Det är första gången som jag ser den blomma i verkligheten och inte bara på bild. Det här blir en ros som pollinatörerna kommer att gilla. Jag ser hur de kommer att rulla sig i rosen och samla pollen. Det sägs att den är långsamväxande, så att jag får väl ha tålamod. Men det är ju ändå en liten ranka här som helt naturligt har tagit sikte mot spaljén. Då går vi vidare till den här rabattens sista ros. Och det är Desdemona. Och det är så konstigt för att när jag såg första blomman som hade slagit ut så var jag lite besviken. Jag tänkte bara att ja, men är inte den lite intetsägande, den här rosen? Men nu när det är flera blommor som har slagit ut och man ser den tillsammans med knopparna, så är den allt annat än intetsägande. Den är lite pärlemorrosa när den slår ut. Och sen så ljusnar den till att bli gräddvit. Så förlåt mig Desdemona, allt som jag har tänkt om dig tar jag tillbaka. Jag tycker du är jättefin. Klätterrosen Gerbe Rose blommar vidare trots mjöldaggen. Nog förtjänar den sin plats i min trädgård. Och här ser vi hur mycket Gerbe Rose växte förra året. Det var ju bara en liten planta när jag satte den i jorden. Och jag ser att det kommer nya kraftiga årskott nu. Så det är ju en ros som trots mjöldagg är full av liv. Vi lämnar nu den här delen av trädgården. Och så vänder vi på oss och på kameran. Tar oss förbi
potatisen som jag odlar i kruka. Tar oss förbi komposten. Och vidare till spaljéträdgården. För där, mellan spaljén och pilstaketet, har The Lady Gardener slagit ut. Ytterligare en ros som går åt det persikofärgade hållet. Jag gillar verkligen den här milda nyansen. Som när rosen blir äldre bleknar och blir lite mer rosa, men fortfarande en varm rosa med mycket gult i sig. Det här är ingen klätterros, trots att den växer vid spaljén. Men den gillar halvskugga. Därför satt jag den här. Doften här vid spaljén är helt fantastisk. För att inte bara så Lady Gardener doftar, utan det gör ju även lyckefynd. Jag ska ta mig runt till andra sidan spaljén. Ser ni lyckefynd? Ser ni vad fin den är tillsammans med den här lite tunnare sorten av riddarsporre. Jag har en annan som är mycket kraftigare. Den här är ju helt annorlunda. Den här riddarsporren är mycket glesare, luftigare och passar otroligt mycket bättre tillsammans med lyckefynd än vad en tätare riddarsporre hade gjort. Men här är lyckefynd. Jag måste backa lite och försöka visa er. Och årskotten kommer att vara lika hög som jag om någon vecka eller 2. Det är en hel färdig bukett som den bjuder på. Som bonus så får ni här en närbild på en av blommorna. Riddarsporrens blomma. Tyvärr har inte jag skrivit upp vad det är för sort. Nu har jag tagit mig runt spaljén igen. Där växer i alla fall en klätterros. Och det är The Generous Gardener av David Austin. Doftar fint. Är fin. Det ska jag ta och klippa bort. Den här blomman har blommat ett tag så att den släpper nog sina blomblad nu. Börjar göra det. Men den är fortfarande vacker. Det här är lite lustigt för att den brukar vara mer sluten, blomman. Här har den öppnat upp sig helt till pollinatörernas stora glädje, kan jag tänka mig. Och så är turen kommen till den nästa sista rosen. Min okända klätterros. Den har bara 2 grenar.
Heter det grenar? Ja, det heter inte stam i alla fall. Men den har bara 2 stycken, vad det nu heter. Men det hindrar inte den från att blomma så som det inte fanns någon morgondag. Den remonterar inte vad jag kan minnas, men det kommer enstaka blommor senare efter att den här första floren är över. Min sista ros växer på samma ställe som Gerbe Rose, vilket betyder att den har också fått alldeles för lite vatten på våren. Vilket betyder att den också har fått lite mjöldagg. Men precis som i Gerbe Rose så hindrar det inte den från att göra massor med knoppar. Och jag hoppas att det blir en fin blomning också. Och det är New Dawn, klätterrosen New Dawn. Men där har jag inte någon utslagen blomma att visa upp ännu. Och lagom tills min rundtur är över så kommer solen fram. Och det är så fuktigt i luften. Och man känner att det kommer att bli en varm dag. Så får vi se ifall prognosen har rätt. Och vi även får ett åskväder som gör att hela den här värmen drar vidare till andra breddgrader. Men tills vi ses nästa gång så säger vi tack för oss och på återseende.